Ja, välkomna till en lite försenad, sju minuter över, och jag tyckte jag var i tid och allt det där, men det är ju så där, det är inte alltid så lätt att vara i tid. Så är det. Men ja, vad skulle man prata om idag? Ja? Idag är det fredag. Ska vi se om det är någon som är med här. Det är ingen som är med just nu, men det kommer när som helst, tror jag. Jag har ringt. Idag ringde jag till någonting som heter Svenska rymdaktiebolaget. Och först ska vi se där. Ja, där kom det lite folk. Vad trevligt. Ja, då vet jag att jag är online i alla fall. Vad bra. Jo, jag ringde till någonting som heter Svenska rymdaktiebolaget idag. Och det var ju otroligt spännande faktiskt att höra hur de tänkt och så. Jag ringde ju för 2 år sedan kanske det. Till dem och pratade om det projektet som Elon Musk och den kära, ja, det är dumt att säga kanske, för då kanske någon tycker att man är en konspirationsteoretiker, men det är jag ju inte, absolut inte. Men det var intressant att höra hur de själva tänkte om det här projektet de var inblandade i förut, som heter Solar Engineering. Och jag blir förvånad över när man pratar med dem hur lite de känner till historien och vad de känner till runt om det hela. För jag menar, det här är i alla fall Sveriges, det är ett aktiebolag som ägs av oss alla, som heter Svenska rymdaktiebolaget. Det är förpliktiga lite grann, som sagt. Ja, jag sitter i alla fall hemma hos Annelies syrra här, och vi ska väl äta mat, är tänkt här. Och det ska ju ske typ nu, eller alldeles nyss. Men har man sagt att man ska sända vid 7, ja, då sänder man ju 7, tänkte jag. Så det blir lite försenat, 7 minuter över 7. Så jag ber lite grann om ursäkt. Men jag tyckte ändå att, ja, den som väntar på något gott, men vad gör man? Nej, men det är det här med sladdar och elektronik och allt sånt där. Det är lite småkrångligt. Man tycker att nu har man allt under kontroll, och så kopplar man in allt så inget som funkar. Och så blir man så här. Vad gör jag här? Vad händer? Mm. Ska vi se här. Ja, nu är vi några stycken här. Det är kul. Det är kul. Jag sätter på den här inspelningen som jag gjorde idag då. Idag klockan 12 eller 11 eller sånt där. 11 eller 12. Och jag tycker själv att det här blev. Det blev en liten spännande sändning faktiskt, för att. Ja, ni kan lyssna själva. Vi kom in på ett känsligt område där. Vi kom in på det här med månen. Och det är känsligt för många. Jag tycker personligen att det är intressant. Jag tillhör inte de som vet vare sig att de har varit där eller inte varit där. För det vet jag inte. Hur kan jag veta det? Jag kommer från Hässelby. Men man kan ju ta och kolla den infon som finns trots allt. Va? Och så kan man börja fundera på vad är det som stämmer av allt det här egentligen. Och vad är det som, ja, stämmer helt enkelt. Och jag måste säga det att jag trodde att man skulle få andra svar än jag fick faktiskt. Jag trodde det. Men ni får avgöra själva. Intressant i alla fall. Här ligger miljarders miljarder av era skattepengar i alla fall. Det gör det. I Svenska rymdaktiebolaget. Och då tänker man, med all teknik som de har fixat idag, för det är rätt mycket teknik, så blir man lite förundrad ändå över, har det blivit så mycket bättre i världen? Är det så att den här tekniken har tagit oss till en bättre nivå liksom? Eller är det så att all den här tekniken har egentligen bara gjort livet ännu mer komplicerat? Och i och med att det blir komplicerat så måste man övervaka varandra. För tänk om någon förstör i den här komplicerade varianten av samhälle. Då kan det drabba så väldigt många människor liksom. Så frågan är om vi inte är inne i en återvändsgränd och att vi måste hitta ut därifrån på något sätt. Jag brukar tänka på när de pratar om att vi måste kräva av våra politiker att de ska göra det och det och det. Vi kan inte kräva någonting av dem. Varför? Jo, för att det är de som inte har förstått bättre än att de har hjälpt till och tagit oss hit där vi är idag. Jag tänkte på det på förra sändningen jag gjorde, den som var i förrgår, va? I onsdags, när det var
det här med etiska fonder. Kan ni tänka er att pensionsfonderna, där får man inte hålla på och leka med vapenindustrin. För det räknas som oetiska fonder. Och då tänker jag ju direkt så här. Om det är oetiska fonder, ja, ska vår regering handla med sådana varor som oetiska fonder är fonder för? Det känns ju inte riktigt som att det är själva fonden som är oetisk, utan det är de fonden liksom, vad ska man säga, företräder, kan man säga. Nu om allting fungerar ska jag sända den här lilla filmen till er, och jag är jätteglad för att ni vill titta på det här. Och jag ska ta och ska vi se här. Jag hoppas att det funkar bra nu, för att jag sänder ju på ett bredband i en lägenhet som jag tror att de valde det billigaste bredbandet för att det är inte så snabbt. Så jag vet inte hur bilden blir och sådär. Men vi testar. Tur att det finns en mutknapp, va? Verkligen. Nej, nu kör vi. Nu kommer det här live idag. Vid typ 12 bläcket. Direkt från Svenska Rymdaktiebolaget. Och ja, och lilla jag då förstås. Nu får vi se om det kommer. Om det funkar. Det tror jag ska göra. Ja, men välkommen till Uffe Bergstrands små privata ringningar till myndigheter och annat kul. För reda ut saker och ting och så. Och nu tänkte jag ringa till Svenska Rymdaktiebolaget och kolla med dem om det har hänt någonting sen de avbröt samarbetet med Elon Musk och Bill Gates angående solar engineering. Det är ett fantastiskt projekt. Att skymma solens strålar så vi inte ska få så mycket värme på jorden. Ja, hoppas att de gör rätt. För gör de fel så ligger vi lite risigt till, va? Kan jag tänka mig. Så jag tänkte ringa till dem och fråga var de ligger i den loopen, om man säger så. Så nu sätter jag paus. Simsalabim, jag återkommer om 2 sekunder. Hejsan, hejsan. Är det Mattias Forsberg, communications officer på SSC? Det stämmer bra det. Helt underbart skulle jag säga. Hör du, jag heter Uffe Bergerstrand, jag, och jag tänkte bara ringa och fråga på såna här små frågor. För du är väl den som kan svara på lite grann sånt där om SSC. Lite grann i alla fall. Vad tror du? Ja, jag kan försöka. Jag ska flagga för att jag är ganska ny på tjänsten. Men mot annat får jag ta reda på det. Okej, vad coolt. Mm. Hör du, jag ringde för länge sedan. Det här är väl länge sedan, det är inte så länge sedan. 2 år sedan kanske. Då hette det ju Svenska Rymdaktiebolaget. Hette det inte det då? Mm. Och nu heter det SSC då. Vad betyder det för någonting? Är det, kan det betyda Swedish Space Company? Det är Swedish Space Corporation. Ah, där ser man. Corporation. Vad härligt. Jajaja. Jo, då det här är så här. Då tänkte jag fråga. Förra gången jag ringde så läste jag ju Forbes, va? Att han, den här Elon Musk och Bill Gates hade samarbete med er om någonting som heter Solar Engineering. Okay. Vet du vad det var för någonting? Nej, det har jag faktiskt inte en blekaste aning om. Okej, okay. Man skickade upp ballonger och det gjordes uppe i Kiruna, Luleå någonstans där uppe där ni har er andra avdelning eller vad det är. Och då skickar man upp ballonger som vädballonger fyllda med grejer, antagligen lite sådana här tungmetaller och sånt där, som skulle bita då i atmosfären där, för man skulle då skymma solens strålar för att nå jorden. Och det lät ju otroligt intressant det där. Och då tänkte jag så här, det måste jag ringa och kolla. Och då stämde det, då sa de det, vi gör så. Vi gör det experimentet, och då sa, har ni samarbete med dem? Nej. Vi har ett uppdrag som vi har fått av dem att vi ska se hur det funkar och skicka upp de här vädballongerna i luften och då helt enkelt ta bort solstrålningen. Inte allt förstås, men så pass mycket. Ja, du. Mm. Sen, och då frågar vi, vem är det som har hittat på det här? Är det här bra? Jag vet ju inte alls om det är bra eller inte, va? Men man vill ju veta mer, va?
Så då frågar jag, vem är det som har chef här då? Ja, styrelsen sitter i, nästan i Rosenbad, i riksdagen där i alla fall, någonstans där. Och då pratar jag med någon, Ove eller vad han hette, han var väl chef där. Jag vet inte, är det fortfarande ordförande för det här, att han heter Ove på något sätt eller någonting? Eller något liknande. Jag känner inte till någon Ove som jobbar med det. Okej. Nej, men han sa i alla fall att han visste inte någonting om det här. Han var helt chockad. Han hade ingen aning. Och det var han som var ordförande i styrelsen där för det här. Och sen upphörde vi... Alltså här, i SSC-styrelsen? Ja, det verkar vara så, ja. Det verkar vara så. Om det nu är det, okay. Men det kändes så, ja. Men sen avbröts det här bara någon månad, ett par månader efteråt. För han hade ingen aning om det här. Han sa, oj, vad håller vi på med? Håller vi på att skicka upp saker i luften där? Hur som helst i alla fall så togs det bort. Men då tänkte jag höra med dig så här, eftersom du är, vad heter det? Du var någon officer där för det här. Det stod det. Ja, kommunikatör på svenska. Ja, ja, men det finns det, det gillar vi. Ja, och då så här tänkte jag. De höll ju på med det där då. Och då frågar man sig så här... geoengineering har jag läst om jättemycket i Amerika. Har vi det i Sverige också på något sätt, att vi håller på och laborerar med vädret och sådär? Inte vad jag känner till faktiskt. Men alltså forskning pågår ju säkert, men jag vet inte om det är så att man laborerar någonting med alltså större. Det krävs ju lite större mängder om man ska kunna påverka så att säga i atmosfären. Så jag vet ju att kineserna gjorde väl någon påverkan på vädret tillsammans med OS. Man ville få regnet att släppa på andra platser än just över OS-byn. Typ. Ja. Så att det går ju att göra, men jag vet inte vad som görs i Sverige. Nej. Ja, man vet ju. Men vad heter... Det kanske inte egentligen är en fråga för SSC heller, utan det är nog snarare, ja, vi kan svara på det där. Alltså jag kan nästan tänka mig att det blir upp på nästan regeringsnivå liksom, att om det är sådana grejer man ägnar sig åt i Sverige. Ja, man vet inte. Det är så, om det skulle vara någonting som är så att säga genom SSC, då handlar det om att det är forskning på uppdrag av någon. Eller någon forskare liksom flyger med en ballong som vi hjälper till att släppa upp, eller flyger med en raket som vi sänder upp från SSC. Jag tänkte mest på att när Forbes skrev, då namngav ju de det hela som solar engineering. Och då när jag pratade med den här tjejen då, jag kommer inte ihåg vad hon hette, men en trevlig dam där inne. Då sa hon det att ja, det är ju en bit av geoengineering. För geoengineering, det är just det här med att man ändrar vädret och sådär. För då tänkte jag fråga dig, det här nu ramlar bitarna ihop här för mig lite grann. Det här med HARP, det vet du vad det är för någonting, HARP. HAARP. Nej, i vilket sammanhang? Ja, det sammanhanget med det är ju med solar engineering och geoengineering, för att när de släpper ut de här grejerna så ska ju de här tungmetallerna i luften, det ska ju vad heter det? Det ska ju påverkas då via elektriska strömmar, och då har man ju som gigantiska, om du har sett de här stora transformatorerna som står ute vid Täby till exempel överallt. Du vet, Vattenfall har ju såna här gigantiska anläggningar med ström och prylar. Och det här ser likadant ut, fast det här är tusentals, i varje fall hundratals, stora torn, va, som skjuter upp elektricitet rakt upp i atmosfären. Alltså de verkligen skjuter upp det, va. För att sen tar ju elektriciteten tag i de här små metallpartiklarna och kör runt dem. Som gör att man kan flytta vädret. Och det här står alltså om på hemsidor och överallt. Det finns massor med stora företag i USA som håller på med geoengineering. Jag tänkte, eftersom vi höll på med solar engineering och man visste det förut och att sambandet fanns, och hon var helt klar med det, att det fanns, och att de höll på med det, men att det inte var ett samarbete utan det var ett uppdrag man hade fått
av just Elon Musk och Bill Gates ihop. Ett konstigt par i och för sig. Jag har aldrig hört talas om det, men det skulle man ju behöva kolla lite vad det gäller det här, så att säga. Ja, jo, eftersom du är kommunikatören tänkte jag så här, var skitbra om de hade visat dig det i sin utbildning där, tänkte jag. På något sätt. Nej, jag vet inte. Men då tänker man så här, de här, vad är det ni gör för någonting, om man säger, vad gör ni för någonting då? För att de här stora harpanläggningarna har jag hört att de är flyttade från USA en del av dem, för det blev ett jäkla liv där borta. Och då läste jag i alla fall att det ligger på uppe i Kiruna. Och då tänkte jag, som ni har någonting på hemsidan, såg jag någon kontakt där, vad heter S-Range Space Center på något sätt, va? Mm, ja, det är Johan Rindbos. Ja, är det ligger svenska HARP där? För det ska ligga där uppe i Kiruna. Och då tänkte jag, som ni håller på med rymden och rymdaktiebolag och allt det där, då tänkte jag, då har ni koll på de som gör de här grejerna. Det måste jag kolla faktiskt. Jag har inte fått någon information om det. Det ska vara någon slags hög energiantenner för att påverka väder. Det är faktiskt lite svårt att tro att det finns. Ja, men HARP finns alltså. Men, HARP finns, och det finns ju... Ja, det är kul alltså. Ja, och det kan du googla på. Det är skitstort i USA, var i alla fall. Men sen hände mycket, det var mycket protester och grejer, va? Och enligt alla utsagor så ska det ligga uppe i Norrland här nu. Nu vet inte jag om det här är så, för att allting på nätet är ju inte sant. Det är så det är. Men det är så pass stort det här. Och du har talat om chemtrails, som många pratar om. Mm, mm. Och det sägs ju att det är någon slags konspirationsteori. Sådär. Men det är ju egentligen bara en teori om någonting som folk har fått för sig nu, i och med att geoengineering finns. Och geoengineering är ju att släppa ut saker i atmosfären för att flytta just vädret. För man kan ju inte åka upp med ett plan och samla in molnen i en stor fallskärm liksom, typ, och flytta molnet. Utan det gör man ju via partiklar. Liksom. Mm. Och för att flytta de partiklarna måste ju ha någonting som styr de partiklarna. Och det är det HARP gör då, sägs det. Det är styrsystemet för att det här ska fungera liksom. Mm. Och det var därför jag tänkte, som ni har gjort det här innan då med Solar. Om du googlar på Solar Engineering på er egna hemsida. Jag försökte ju det, men jag fick ingen träff där. Det borde ju stå där, för det är ett projekt som Svenska Rymdaktiebolaget har gjort. Då borde det finnas mer där, tycker jag, kanske. Ja, jag måste höra mig för. Jag kan inte uttala mig mer om det där innan. Okej. Vad det gäller om vi har det, så att... Finns det någon man kan ringa till, tror du, som har mer så att det är nyanställd? För jag kan ju inte klandra dig för att du vet det där, för om du är ganska ny där. Ja, du skulle kanske kunna prova med en som heter Mattias Abrahamsson. Okej. Vem är det? Vet man det? Han har jobbat länge på vår rymdbas och i bolaget och har koll på ganska mycket, ska jag säga. Okay. Han är också jobbar med på business-sidan, så att säga. Mm. Vi ska kunna prova ringa på 0980. Ja. 72006. Okej. Och då kommer jag nog säkert upp till Kiruna, va? Ja, då kommer du till Mattias Abrahamsson. Helt underbart. Och han är någonting, någon... Han är Business Development Director och sitter på SRM, alltså SSCs rymdbas i utanför Kiruna. Som jag kan stå rätt där egentligen. Så där tror jag. Det ser ut som det står så. Mycket engelska namn, alltså. Hela hemsidan är på engelska nu också. Det känns nästan som att man kommer till en avdelning som är... Äger jänkarna det här? Det är ju så att rymden generellt är ju engelska som huvudspråk. Och vi
det är ju väldigt internationella. Vi har ju verksamheter i många olika länder och framförallt är det ju antenner och så, antennparker som man har på olika platser. Ja. HARP är ju en antennpark. Data och sådär. Ja, men det här är andra typer av antenner. Det är alltså antenner för att ta emot data från satelliter. Okej, okej, okej. Så att, ja, men vi har verksamhet ganska brett och är också många olika nationaliteter i bolaget. Så att, verksamhetsspråket är engelska. Okej. Okay. Om man säger ta emot saker från satelliter, det där är intressant. Nu kommer vi in på en grej som kanske inte har med det här att göra och vi ska inte ta så långt heller. Men jag läste ju att när Apollo var uppe, vet du, och for uppe på månen där, så om man går in på NASAs hemsida där så stod det att kommunikationen från månen tog en sekund innan den nådde jorden. Så att det är en sekunds mellanrum mellan. Det är ungefär som när du och jag pratar nu ungefär. Lika snabbt. Fanns det sån kommunikation på den tiden? Jag hade ju en gammal Volvo Amazon och den kommunicerar ju inte ens med min motor, tycker jag, för den stannar ju ibland. Ja, det är sant. Ja, det nog fanns det väl av kommunikation då också, men det är klart att det kanske inte var det var ju analogt. Ja. Det var inte något. Kan man skicka analoga grejer så långt bort bara på en sekunds mellanrum? För att jag kommer ihåg när jag pratade med Amerika, jag är släktingar där. Och då fick man ju säga hejsan och så fick man vänta i 3 minuter. Tja, sa de på andra sidan. Ja. Och det var ju bara på jorden och då var ju ändå trådbundet och allting. Och här var det ju liksom luftburet. Precis, att det går lite snabbare när det är trådlöst. Ja, men på den tiden. Som en radiosignal går ju med ljusets hastighet. Så. Ja, men på den tiden tänkte jag. Hade man sådana grejer då? Eller kanske inte, du kanske inte var född då? Det var ju radiokommunikation. Nej, jag var inte född då. Men det var ju radiokommunikation på samma sätt. Som nu, bara skillnaden att den är digital oftast idag. Ja, det är ganska långt bort tänkte jag bara till månen och. Eller det jag känner bara, man vet inte. Alltså man blir fundersam liksom, hur är det med historien liksom? Vad är det som stämmer historiskt och inte? För att de kunde ju aldrig veta på den tiden att vi skulle ha grejer nu som kunde kontrollera om det de sa då stämde. Så det är så mycket grejer som man kunde fejka med för och skrev man i tidningen då någonting. Alltså då trodde ju alla på det, för det stod ju i tidningen. Och då, det kunde man inte ifrågasätta, som sagt då. Idag är det mycket trevligare för då kan man ju faktiskt kolla saker och sådär. Och det gör ju att saker blir lite mer svårmanövrerat liksom. Ja, hör du. Nej, men då ringer jag till han, den här fantastiska Mattias. Man då. Jag provade. Ja, vad var det du hette? Uffe Bejerstrand. Varifrån ringde du? Jag ringer Uffe Bejerstrand heter jag och jag är egentligen bara en vanlig person som är otroligt nyfiken. Och jag tycker att det är bra med utveckling. Om inte utvecklingen är inveckling. Och det är det jag ringer för att kolla av. Liksom, hur är det egentligen? För det här med HARP, det borde du verkligen ta och googla på. Mm. För det är ingen lek. Vad gäller de här ballongerna och sånt. Det, om det har skett via SSC. De här som skulle då släppa ut någonting som. Ja, det var det faktiskt. Jag pratade om det. Det bör Mattias veta. Ja. Om det har hänt via Esrens och Ja, det är 100, det kan du få mitt hedersord på. Det är 100, jag ringde och frågade och vi pratade länge om det här. Och jag fick ju prata med han ordföranden sen också va. Men han var chockad, vet fast. Men han lät förvånad. Det har jag ingen aning om. Okay. Vad säger du? Skymmer vi solens strålar? Ja, det låter ju konstigt, sa han. Ja, det tycker jag med. Men ja, och sen tog man bort det samarbetet, stod i tidningen. Expressen tror jag det var. Men Forbes är de som skrev det först. Så går man in på Forbes och skriver Solar Engineering. Då står det uttryckligen där Svenska rymdaktiebolaget och den här roliga gubbarna som heter. Ja. Ja. Ha, nej men vad kul du. Men, jag ska kika lite på det där. Alltså. Men jag tror du får snabbare svar faktiskt av min kollega, den andra Mattias. Ja, den andra Mattias. Så, jag har en Mattias i mitt band också. För den. Han spelar skitbra gitarr. Det är du. Ja, många Mattias finns det. Men du, jag ringer Mattias Abrahamsson. Jag hoppas att du förrättar dig. Ja, ta hand om dig och trevlig helg också allt det där. Detsamma. Ja, det är bra du. Hej så länge. Hej då. Tack. Hej.
Ja, det var väl en trevlig kille, Mattias. Ska ringa Mattias 2.0 nu då. Så jag säger simsalabim och snart kommer han, så trycker jag på paus nu. Hejsan, hejsan. Är det Mattias Abrahamsson? Det stämmer. Ja, det här är Uffe Bejerstrand. Jag pratade med Mattias Forsberg alldeles nyss, en trevlig kille. Han var communications officer. Väldigt fint namn sådär. Och han det sa, stämmer gott. Ja, det stämmer gott och väl. Och han sa det att jag är så ny här så jag kan inte svara på det här. Men han sa, ring till Mattias Abrahamsson. Det är det jag gör just nu då. Okej. Okay. Ja, okay. Jätteliten fråga egentligen så här. Jag ringde för två år sedan kanske det var. Eller ett. Om någonting. Jag läste i Forbes nämligen. Där stod det att Elon Musk som är en kul figur och Bill Gates som kanske är en mindre kul figur men ändå personlig åsikt på. Men att de hade ett samarbete med svenska rymdaktiebolaget i någonting som heter Solar Engineering. Och då ringde jag till er, men då låg det i Solna tror jag, pratade med en tjej där som var jättetrevlig. Och hon sa, ja det stämmer. Vi har fått ett uppdrag att se hur det fungerar. Så vi, och då frågade jag hur det funkar. Och så vi släpper upp någon slags väderballong fylld med någonting. Och sen ska vi utvärdera om det går att minska solstrålningen just där det här, de här grejerna då simmar runt i atmosfären. Alltså, ja. Ja, och då tänkte jag bara höra hur det har gått med det liksom. Om det händer någonting där. Jag ska säga så här. Alltså jag är då en av de som jobbar mest med ballongverksamhet. Och det där är ingenting som vi har gjort. Eller, och jag kan inte tänka mig att Microsoft och Elon Musk har varit inblandade. Nej, det låter konstigt. Vi hade däremot så fick vi en förfrågan från Harvard. University of Harvard. Om att göra en testflyg med en ballong. Det blev ingenting av det till slut. Och det var något liknande. Att man skulle titta på just hur droppar i atmosfären speglar bort alltså solljus. Mm-hmm. Men den gjordes aldrig. Harvard stängde ner projektet. Okej, det är så att, eller ja, har vi i alla fall stängt ner, eller i alla fall har de sagt att den blev inte när det tänkte. Jag tror det var 2021 kanske. Okay. Det var 2020 eller 2021. Ja, det var något sånt där. Ingenting sådant har gjort. Men som sagt, ingenting med Elon Musk och Bill Gates. Inte Ja, det stod i Forbes. Däremot som sagt Harvard. Okej. Okay. Det stod i Forbes. I Forbes. Ja, Forbes heter det. Jag Forbes. Det låter som ett dansband. Och det är det ju också. Eller vad? Men okej, så att ni kom aldrig igång med det här. Men det hette Solar Engineering där i alla fall i Forbes. Eller Forbes, menar jag, förlåt. Ja, okej. Okay. Ja, nej, det är inget. Nej, och det namnet har jag inte varit inblandad heller. Och som sagt, jag sitter uppe på SNH och jobbar väldigt mycket med just ballongdelen. Jag får väl titulera mig ballongexpert här uppe. Okay. Så jag borde ha vetat om det. Om det där var någonting. Men som sagt, jag misstänker att det kan ha varit ett annat namn för den här saken. Och jag kommer nu bara inte i huvudet ihåg vad Harvards test hette. Ja, de kallar det för Solar Engineering. Det ingick, sa de, i... Solar Engineering är ju vad det är ju kanske vad det är. Tekniken innebär. Men projektet hette inte det. Okay. Det hette något helt annat. Okej. Okay. Ja, i alla fall. Men som man kan mumma är att inget sånt test genomfördes. Faktum är att det var inget test som skulle genomföras. Det var tekniken, alltså ballongtekniken som skulle provas här uppe. Mm. Utan att göra själva engineering-testet, så att säga. Så att det var ändå själva ballongen bara. Ni var, vad ska man säga, nu vill inte vara taskig, men ni var Buttricks-leverantören då. Ni så skulle förse dem med ballongen. Nej, vi var flygbolag åt det experimentet i alla fall, eller det tekniska testet. Ballongflyg skulle vi ha varit. Ja, ballongflyg ballongbolag. Ja, bolag. Ja. Okej. Men ja, men det var ju bra att det inte kom igång. Jag är livrädd lite grann för just att de ska skymma solen. Det känns ju inte så där som att det var det bästa. Och jag pratade med ordföranden för er, för det hette Svenska Rymdaktiebolaget då. Och han hette någonting och satt någonstans, tror jag, inne vid
ja, Rosenbad och... Mm. Någonstans är vi Rosenbad och riksdagen. Nej, det kan jag inte tänka mig. Jo, jag har satt där i... ordföranden fanns i... han var inte en av dem som styr, men han hade sitt kontor. Eller det kontoret låg där inne i de trakterna. Men skitsamma, det låg någonstans. Men jag pratade med honom i alla fall. Och han visste ingenting om solar engineering. Och han sa, oj, vad är det för någonting? Nej, men det låter ju konstigt. Det där måste jag ta reda på, sa han. Så han gjorde det väl antagligen. Sen ringde han inte mig någon mer. Men efter 2 månader sen så lades det här ner. Och då tänkte jag så här, tänk om det var min lilla ringning som gjorde det. För han hade ingen aning om det här. Men henne jag pratade med hos er, när det hette Svenska Rymdaktiebolaget då. Hon berättade hela storyn. Ja, just det. Men på nätet hittade inte jag. Jag hittade bara SSC. Och då fick jag reda på att det var Swedish Science Corporation eller någonting, va? Swedish Space. Alltså... Svenska Rymdaktiebolaget är vårat namn. Okay. Sen på engelska så heter vi Swedish Space Corporation och SSC är förkortningen av detta. Okay. Så att alla tre namn används. Okay. SSC är som vårat business, alltså trade, alltså det som används när vi står på en mässa eller något liknande. Ja, ja. Men om man tittar, just det, vi är ett statligt företag, så ja, om man tittar i aktiebolagsförteckningen så är ju Svenska Rymdaktiebolaget som är vårt namn. Ja, ja. Men vad gör vi? Eller vad gör ni? Vad gör vi? Vad gör ni? Vad gör ni för någonting egentligen? Nej, men vad sysslar ni med för någonting då? Är det bara ballongflyg och sånt? Eller har ni koll på lite grann med rymden? Alltså, vi är ju inte forskare. Utan Nej. Vi är ju ett tekniskt företag som tittar... Vi hjälper ju då forskare att komma ut i rymden. Till exempel med ballong eller med raket. Och vi tar ju även ner data från satellitantenner. Okay. Med hjälp av våra satellitantenner från satelliter. Så vi distribuerar ju data i princip från satelliter som snurrar runt jorden. Som inte är våra utan som någon har bett oss att ta ner data ifrån. Okay. Det är ju ett kommersiellt uppdrag. Men sen har vi det här ett vetenskapligt uppdrag där vi... Får uppdrag av Europeiska rymdorganisationen, NASA, Japanska rymdnationen, Svenska rymdstyrelsen givetvis. För att underlätta eller för att hjälpa forskare att få ut saker i rymden. Mm. Eller flyga ganska nära rymden som ju, man brukar säga att ballonger är ju inte ute i rymden. De är ju i det som kallas near space. Mm. Men det här med atmosfären. Det här med atmosfären då, hur får ni grejerna, eller de grejerna att snurra? För ni tar ju hem data därifrån, om de är ute i, där ute, där det är, vad ska man säga, där det inte finns någon atmosfär, där det liksom inte finns någon luft eller någonting där ute. Jag har alltid undrat hur de här raketerna som åker runt där, hur de kan få fart eftersom det finns ingen luft där och sparka själva. Alltså raketen åker inte, alltså det är ju... En raket används ju bara för att skjuta upp en sak ut i rymden. Mm-hmm. Det är ju satelliten som stannar kvar i omloppsbanan. Mm-hmm. Och det gör det ju på grund av att den har ju fart när den kommer upp. Som en vanlig raket, den kastar ju ut... gasen som åker bakåt gör att raketen åker framåt. Ja, när vi har atmosfär... Det behöver ju inte ha någon luft. Ja, men när det behöver inte ha någon luft för att det ska inträffa. Okej, okay, så att om det inte finns någon luft där ute, längst ute i där ute, du vet där ute i det stora svarta. Ja. Om det inte finns någon syre eller någon luft eller någonting där då, du menar att en eldsflamma eller någonting som slängs ut där bak där då kan göra att den här raketen sticker iväg då? Eller kapseln eller vad det är? Alltså det är ju Newtons andra lag, alltså en kraft ger en motkraft. Då slänger du ut gas åt ett håll så åker raketen åt andra hållet. Du behöver inte ha något att ta spjärn emot, så att säga. Det behöver inte ha någon atmosfär där ute. Och det görs på många olika sätt. Du kan ha en kemisk motor, vilket är den vanliga. Eller så kan du ha en elektrisk motor. Så det finns ju satelliter som rör sig, eller rymdsonder, som egentligen bara skjuter iväg atomer i en riktning, eller elektroner kan man säga. Och elektronerna som åker i en riktning gör att satelliten rör sig i andra riktningen, så att det blir en kraft, väldigt, väldigt, väldigt svag kraft. Men tillräckligt länge kan man köra en sån motor och kan då ändra fart eller ändra bana. En sån motor. Så det behövs inte. Det behövs inte ha någon atmosfär där ute. För att atmosfären avtar väldigt, väldigt fort. Mm. Då är du uppe på 40 km höjd, så 4 mil ovanför marken. 4 gånger högre än ett trafikflygplan flyger. Där finns det i princip ingen luft. Du,
du har 95% av atmosfären under dig. Mm. Och sen blir det bara mindre och mindre och mindre. Så är du på 100-200 km höjd, där finns det i princip bara atomer, luftmolekyler kvar. Okay. Eller atomer då från gasen. Och där uppe kan man köra någonting då som man spottar ut någon massa bakom där av något slag, och sen åker man framåt då. För jag läste ju någonting att Apollo... Ja, lägger man på ett håll så åker den åt andra. Okej, för jag läste att Apollo måste vara uppe i flera, nästan hundratusentals kilometer i timmen för att komma dit bort den gjorde på den korta tiden som det tog. För det är så långt bort. Och då tänkte jag, det måste ju bli den här Apollo-grejen 67 eller vad det var, de drog iväg till månen där. Det måste ha gått så otroligt fort liksom, och då tänker man på G-krafter och man tänker på hur de bromsade ner där borta. Men det är klart, det är inte riktigt... Din grej, för er grej är att förse själva, var inte det här med elektronik, kommunikationen, var det så, va, mellan sådana saker och ner till jorden? Nej, alltså när det gäller satelliter så tar vi emot datat. Ja. Men sen så är det ju då, vad gäller just för forskningsexperiment så kan vi skicka upp dem med hjälp av en raket eller med en ballong. Okay. Beroende på. Våra forsknings... Eller säga, forskarnas experiment har med hjälp av våra raketer varit ut i rymden. Okay. Kanske 250, 500, 800 kilometer ut för de raketer som har gått högst upp. Okay. Men allting vi skjuter upp faller ner igen och kommer tillbaka till ett område här som är norr om Kiruna. Okay. Där vi då landar så att säga. Ja, ner med fallskärm. Ja. Men om man säger så här, det här är ju lite off topic, för jag tänkte just bara kolla en snabbis med geoengineering där, men jag tänkte på det när de pratade med de grabbarna på månen, och då tänkte jag på kommunikation, eftersom det gäller kommunikation. Det är bara för att du sa så. Bara för att du sa så blev jag intresserad. Nej, men det är en minut enligt NASA, inte en minut, en sekund menar jag. Förlåt. Alltså en sekund är skillnaden mellan när de säger någonting och när du hör det sen. I Houston. Ja, det är bara en sekund från månen med dåtida. Jag är ju född 1954, det är jag ju stenålder, va, och jag hade ju en Amazon på den tiden som sagt då, och den hade ju ingenting, fanns ju inga direkta datorer eller någonting, va, och då tänkte man, vilken teknik hade man då för att få ner telefonsamtalet med en sekunds fördröjning på det avståndet? Och varför hade de för sändare då? Samma teknik som vi använder nu. Det är en vanlig radiosändare. Och det kan man sända med en sekunds fördröjning till morgonen? Ja, men alltså en sekunds fördröjning blir på grund av att du har avstånd. Alltså all radiokommunikation som sänds. Ja. Om du har en walkie-talkie eller om du har en tv-sändare eller vilken radiosändare som helst. Den radiosignalen går i ljusets hastighet. Och ljusets hastighet är ungefär 300 000 kilometer per sekund. Men hade vi den tekniken då, menar jag, på den tiden? Hade vi det, 1960? Ja, radio har funnits. Ja, radiosändare har funnits sedan slutet på 1800-talet. Ja, fast då var kristall... Titanic hade ju en radiosändare ombord. Ja, och den strulade... Sände ut SOS-signalen. Ja. Gick ju. Så att radio har funnits sedan 1800-talet. Ja. Och teknik, det är ju samma, den blir bara mer och mer utvecklad. Och ja. Det du har i en mobiltelefon, det är ju också en radiosändare, så det är precis samma sak. Ja, idag skulle det, inte bli... det går med lite annan kodning och lite annan teknik, men hastigheten är likadan. Men alltså i radio, vi säger idag, om de sa så här, vi snackar din iPhone från månen, då skulle jag inte reagera en millimeter, och skulle jag säga ja, men det kanske går. Allting verkar ju kunna gå idag. Men just då fanns ju inte, alltså ingenting kunde gått, så man kommer ju undan med vad som helst, va? Och nu säger jag inte att man inte var på månen, det är inte det handlar om, utan det handlar om, jag är så förvånad över att det är en sekunds fördröjning från månen, och de har aldrig varit där förut, och de åkte alltså i en icke-atmosfär, om man säger så. Jag har hört siffror som 28 000 km i timmen, det kanske inte är, men det var väldigt, väldigt, väldigt fort, va? Och då tänkte jag, hur kunde man komma upp i den farten, för att du skulle haft en G-kraft. Om man ska upp i de summorna, om man säger så, då får du ju en G-kraft så att näsan hamnar i nacken på dig när du sitter där i den här. Förstår du vad jag menar? Det blir ju en otrolig knuff ut, va, om man ska komma upp i den hastigheten. Nej, jag menar, du ger ju inte all fart på en gång. Nej. Då blir ju accelerationen oändlig. Mm. Men om du accelererar med en jag skulle säga, om du accelererar med 4-5G,
Men under lång tid, då kommer det också upp i den här hastigheten. Och det var det man gjorde med raketmotorerna. Mm. Alltså de stora Apollo-rymdskeppen. Så det är inte så att, det är inte så att man behöver accelerera med all fart på en gång. För då blir det jobbigt, då blir det som en kanonkula. Men nu är det ju så att nu startar första steget, den brann ett antal, kanske några minuter, sen tog man andra steget, tog man tredje steget och flög iväg på morgonen. Så det är ju det att man accelererade under en lång tid och då till slut fick du upp den hastighet man behövde. Så jag tror det är storleksordningen 30 000 km i timmen, ska jag tro att det är däromkring. Så att en jaktpilot i ett Gripenplan kan komma upp i mycket högre G-laster än en astronaut på väg ut i rymden. Ja, det kanske är så. Men om man tänker då så här, ja, det är så. Den här sändningen de gjorde med kameror och grejer, när han Neil Armstrong steg ombord på månen då, då var han ju första mannen på månen. Och då blir jag så fundersam, för han som tog bilden, han måste väl vara först? Nej, det var en automat. Det var en kamera som satt på själva landaren. Det är ju en kamera som sitter på en stång utifrån farkosten som filmar honom. Okej. Okay. Det känns väldigt manuellt allting, måste jag säga. Det kanske inte var. Ja, alltså 68. Jag kan säga att den dator de flög med till månen 68, det motsvarar en miniräknare på 80-talet. Det var ju med samma beräkningskraft. Så det var ju en bedrift att göra det på 68. Ja, verkligen. Kan man ju lugnt säga. Verkligen en bedrift. Och sen när de åkte därifrån så var det ju en kamera som följde dem upp liksom sådär. Den känns som att den var radiostyrd då, va? En kamera som följde dem upp. Hur kom filmen iväg sen då till oss och allt det där på den tiden? För det var ju verkligen stenålder. Vi pratade ju stenålder alltså. Ja, det var ju tv. Det var ju tv-bild. Du spelar ju inte in det på en rulle, en kamerarulle, utan den skickades ju direkt med radiosignal tillbaka till jorden. Okej. Okay. Ja. Det är mycket med tekniken som man inte känner till alltså. Men nu har de ju frågat NASA och det är läskigt tycker jag. De säger, varför åker ni inte dit igen? Och då säger en kille på NASA, det ligger på tuben i alla fall, och han står ju där och jobbar där. Och han säger att vi kan inte åka dit för vi har Van Allen-bältet som är otroligt radioaktivt. Så vi kommer inte igenom det med människor för då, det går inte att komma igenom. Och då tänkte man, hur kom de igenom förut så här? Men de kom säkert igenom på något sätt och blev sjuka. För de lever ju fortfarande, vad jag vet i alla fall. Jag vet inte att någon har dött av dem. Och man blir förvånad då. För att jag gillar teknik. Ja, alltså jag älskar teknik. Jag fullkomligt älskar teknik. Men ibland blir man fundersam över vad man sa att man gjorde förut. Och jag ska inte förvåna mig om de har varit på månen 70 gånger sedan dess, va? Absolut inte. Men det är så mycket frågetecken i just Apollo grejen där, för tittar man på Apollo som liten sån här sputnik som åker upp där, det är plast och aluminium liksom, den ser knappt ut att hålla ihop och det hänger även massor med tygsaker nästan på den också, så det är lite hemmabygge brukar jag säga. Och där blir man förvånad om den har varit uppe, för alla försöken de gjorde med att landa på jorden då med såna här, de misslyckades, men då åker man upp dit upp. Och det första man gör är att man tar ner en bil och kör racerbil där nere och hoppar runt på månen, precis som att vad kul det var att komma hit. Men det kan ju vara världens sämsta underlag. Det kan vara så att du sjunker ner i någon slags, jag vet inte vad, kvicksand. Man gjorde ju inte alla grejer samtidigt. Så man gjorde ju sex månfärder. Sex månfärder. Och det var ju först på någon av de senare de använde bilen. På första flygningen så hade man ju ingen bil. Nej. Och det var ju så att man visste ju inte vad man skulle landa i. Så det är därför det var ju ett experiment lite grann att landa. Ja. Så att man kunde ju inte veta om sanden var, eller om ytan var hård eller mjuk. Men det är därför de är ju fantastiska. Alltså det här är ju verkligen, det är ju riktiga hjältar som har åkt dit på grund av att de visste ju inte, de var inte hundra på att de skulle kunna komma hem i bil. Men å andra sidan, det är ju samma sak som de som först åkte över Atlanten. Då visste vi inte heller vart de var på väg. Eller Kristoffer Columbus. Han kunde ju inte säkert. Han försökte ta sig till Indien, seglade han lika gärna. Man vet ju inte hur många som
försökte innan honom men inte lyckades så att säga. Mm-hmm. Så att det är väl det som är mänskligheten, att man strävar efter nya saker. Och man ska ju åka tillbaka till månen. Just nu så bygger ju amerikanerna system för att kunna flyga tillbaka till månen. Ja. Jag tror att deras mål är att ha personer på månen före 2030. Okay. Och där är ju även europeerna med. Så att det är ju internationellt. Även både ryssar och kineser är på väg till månen. Men har de löst problemet? Månen är het igen så att säga. Så ja. det kommer att komma mer flygningar. Okej, men har de löst problemet med det här Van Allen-bältet då? Som är nej, alltså Van Allen-bältet har alltid funnits där. Det enda du måste göra är att du måste ju skydda dig under den korta tiden du passerar den zonen. Men det är ju sätta skydd för besättningen du passerar. Det är ju betydligt värre. Man planerar ju även åka till Mars. Men där blir det ju också, alltså du passerar ju dels bältena och dels så är det ju en ganska lång flygning. Skulle man få en soleruption, alltså att solen kastar iväg väldigt mycket partiklar, så är ju det en risk också. Så man måste ju bygga system som är tåliga och som skyddar astronauterna från sådana saker. Men det har man gjort förr, alltså, och man gör det i framtiden också. Ja, men just Van Allen-bältet, det måste ha funnits då när den här Apollo drog iväg. Men de lever ju idag, och det är inte sjuka och sådär. Ja, alltså, det är ganska många som har dött, men det finns några astronauter som är livet fortfarande. Alltså de är ju 80-90 år, de som har varit på månen. Ja, så att det är ju inte så att de dör. De har inte dött av någon strålning, utan de dör ju av gammal ålder. Ja. Kan ju få andra sjukdomar också. Du får inte säga så. Jag är ju 70 år. Ett antal år sedan. Hörru, du får inte säga så. Jag är 70 år. Säg inte att man dör av ålder när man är 70 år. Vi ska alla den vägen vandra. Ja, jag vet. Jag har blivit väldigt... Det är det enda vi vet. Och jag blev väldigt varsom det. Jag fick en hjärtattack förra sommaren, så jag vet precis hur det känns att dö. Usch. Nej, det var roligt. Det var ganska jobbigt faktiskt. Men jag tänkte så här. När han Charles Lindbergh flög över Atlanten då, så möttes han ju av... Det är samma sak. Ja, det är samma sak verkligen. Och alla var ju glada. Och han var gladast, tror jag. Han var så glad så att jag tror han skulle nästan kola vippa av glädje. Men när man ser Neil Armstrong och Buzz Aldrin, eller vad de hette, sitta där vid den här pressträffen de hade efteråt, då sitter det tre människor som ser ut som de har sålt smöret och tappat pengarna liksom. De ser jättedeprimerade ut, och alltså ibland undrar jag liksom, jag tror faktiskt att de har nog säkert varit på månen så här sen dess, det tror jag, men frågan är om de var det just då, just den gången, i första gången där, för att det känns lite grann som att man, jag har alltså bekanta som har lyssnat på dem när de var på månen och även mätt. Så att den personen vet att radiosignalerna som kom ifrån månen. Så jag är ganska övertygad om att de var där, så att säga. Ja, det kanske de var. Jag har ingen aning. Sen vilken glädje de har, det är väl svårt att kvantifiera, så att säga. Ja. Jag har sett många bilder när man ser en väldigt glad Neil Armstrong och en väldigt glad Buzz Aldrin också. Ja. Jag tänkte bara så här att när de skulle testa sen de här månstenarna och bilderna skulle de ju ta massor med tester på, och filmerna skulle de ju gå igenom där. Och filmerna, ja, de försvann. Så det säger de själva, NASA, på nätet säger de det. Inte i ljud utan i bild också. Säger talesmän därifrån att filmerna är borta, de har försvunnit, och bilderna har försvunnit också, både filmer och bilder. Och månstenarna är borta allihopa, utom en som de sålde till Holland, säger de. Jo, det säger de på nätet i alla fall. Och den... Ja, men jag vet inte vem som säger det. Jag vet att det har varit någonting med att just vissa, men alltså det finns otroligt mycket bilder från månen, alltså som är tagna med Hasselblads kameror och även filmer. Jag vet att det finns vissa filmer som jag har hört talas om att de har blivit överspelade, men det finns ju oerhört mycket information. Ja. Och även stenar finns på väldigt många platser som man kan titta på. Ja, det finns en sten i Holland som de kollar upp. Så jag vet inte riktigt vilka källor du hänvisar till, men de källor jag har själv sett både månstenar och även sett bilder då, så att säga, från de här när jag varit på olika NASA-anläggningar. Ja. Jag kan inte säga vad det är för någonting. Vem på NASA som har sagt det, men det är ju... Ja, det ligger på nätet. Också, det är personal på NASA. Ja, och sen sista grejen som de sa då, det var
Och det ligger också ute. De säger så här, om ni åkte dit då, då måste ni kunna åka dit igen. För den tekniken måste ju finnas kvar, så det är bara att använda samma teknik igen. Och då säger faktiskt en kille från NASA, och då visar han upp, han är väldigt stolt över hela maskinparken som är där, för det är otroligt mycket datorer alltså. Det är inga miniräknare nu, utan nu jävlar, nu åker vi. Och då sa han, det ligger här i våra datorer någonstans, det finns här, men vi har faktiskt inte hittat det, utan det ligger på något sätt, så får vi inte fram det. Tekniken, alltså berättelsen, vad man använde för saker helt och hållet och hur man gjorde det och allt det där, för att det var ett otroligt stort projekt. Och det är så många som ifrågasätter, jag är inte dem, jag ifrågasätter inte, jag bara lyssnar och försöker att tänka själva, men man måste ändå förstå att det känns ju som att man gjorde ju saker då, man hade ingen aning om K14 och hur mycket det funkar, eller hur andra laser och röntgen och prylar. Vad, K14? Nej, alltså inte just den, jag bara nämnde det som ett exempel. Men man visste ju inte hur framtidens teknik skulle se ut. Man kunde inte drömma om att man skulle ha en mobiltelefon. Nej. Så när den kom med Bill Gates, jag var den första som tjackade de här smarttelefonerna, men det är ju en sjuk liten ting som man har i handen. Den kan ju allt utom baka bröd, brukar jag säga. Det dröjer inte länge när man häller lite vetemjöl i den, så kommer ut en bulle på andra sidan. Men man gör ju precis vad som helst. Så nu skulle jag inte bli förvånad om de sa de här grejerna. Men just då, för jag levde ju då och hade min gamla Amazon. Och den kunde ju fan knappt åka framåt. Alltså den fick ju punka överallt faktiskt. Och vattenpumpen gick sönder. Det fanns liksom ingen teknik på den tiden. Det fanns teknik, men det är inte samma teknik man använde då som nu. Men grejen är det att man la ju ner oerhörda pengasummor på att bygga Apollo-projektet så att säga. Ja. Och när man väl har kommit upp, då la man ju ner. Det fanns ju 3 färdiga raketer att skjuta till månen som nu ligger på museum. Mm-hmm. Men de kan ju inte återanvändas. Och man har ju inte den raketen som är. Det är ju den man bygger nu. Mm. Så att just det här, det har inte funnits ett politiskt intresse att åka till månen på 40 år. Så att efter 1972, när man sköt sista raketen, så har det inte funnits någonting. Så det är ju först nu på 2000-talet, 2005-10, som man har återigen sagt att ja, nu ska vi tillbaka till månen, för det är en bra språngbräda för att åka vidare till Mars och utforska. Så det är ju rent politiskt beslut om man ska ha den kapaciteten eller inte. Och nu är vi på väg tyvärr in i dessutom ett nytt, jag vill säga förhoppningsvis kallt krig, men det kan ju till och med nästan bli ett varmt krig. Som gör att det blir mer och mer intresse att kunna visa upp att vi är starka, och jag skulle tro att det är också ett skäl till att amerikanerna vill fortsätta med, alltså utöka det här, men även för att kineserna ska bygga bas och de här saker. Så, att, så det kommer att fortsätta. Jag måste hoppa vidare på ett möte faktiskt nu. Jag förstår. Får man ta en sista fråga bara? En snabbis bara. Det går fort. Sen blir det köttbullar och det skulle jag vilja ha faktiskt. Fast jag vill vara vegetarian. Jag fan kan inte bli det. Det är så svårt. Jag är vegetarian tills jag blir hungrig och då ser jag en stor biff. Skitjobbigt. Men ska vi se här då. Jo, det här med solar engineering, vi kan avsluta det där, för att månen vara eller inte vara, det är länge sedan, och det som var, det var, och det som inte var, det var inte, och det är ingenting vi kan göra åt egentligen. Men det här med HARP, för jag har läst att geoengineering, det är ju jättestort i USA, att man förflyttar vädret, man gjorde det i Kina också, och man har gjort på fler ställen, att man kan byta sig till så att det regnar på ett ställe och torrt på ett annat ställe, va? Och det sa ju även Ronald Reagan för länge sedan, den som kontrollerar vädret, den kontrollerar världen. Och det är ju på gott och ont, för det betyder att den som kontrollerar vädret, om han är en bra gubbe, så är det ju toppen att han kontrollerar världen då och gör det bra överallt. Men är han en dålig gubbe, så är det ju värsta krigsscenariot. Man kan ju få torka och översvämningar på 3 sekunder, va? Och då är frågan så här som jag ser det, va? Det här är lite intressant då, det är sista grejen då. Det finns ju någonting som heter HARP där borta. Det är gigantiska sändare liksom, som man kan dra upp jättestark ström rakt upp i atmosfär, eller en bit upp i alla fall bland molnen och så. Och så sprider man ut via geoengineering, så sprider man ut tungmetaller i och det är ingen hemlighet, så det är ingen konspirationsteori eller någonting, utan det här är, det är fullt. Och där ligger ju den här solar engineering som de ville göra, som vi missade
dealen på något sätt. Den ligger ju med i hela geoengineering-programmet där. Och för att geoengineering ska funka så måste man ju ha HARP. För HARP är ju det som styr de här små molekylerna eller vad det är som svävar omkring där uppe sen. Och då sägs det att det flyttades upp till Kiruna någonstans en gigantisk HARP-anläggning. Och tänkte jag, är det ni som har den eller är det någon granne till er? Eller? Finns den inte eller? För det första så är det ju verkligen konspirationsteori. Är det? För det andra så att nej, HARP finns inte i Sverige. Okay. Finns det i USA då? Och jag vet inte. Jag är lite dålig på för HARP står för vad då? Ja, det är en förkortning. Ungefär som SSC. Så man vet ju inte alls vad HARP står för. Jo, men vad är förkortningen av? HARP. Alltså, vad är det för teknik? För att det finns ju sändare som används, men det är för radar till exempel. Mm-hmm. Jag ska bara säga, ja. Alltså, man har gjort försök både i Ryssland, eller på Sovjetunionen på den tiden, Kina, säkert USA också, att lokalt kunna ändra, få regn och falla. Man skickade upp, vad var det för någonting? Det var ett pulver man spred med raketer, vet jag i varje fall. Mm-hmm. Innan man sköt in dem i regnmoln som gjorde att regnmolnen de här partiklarna samlade på sig vätska och så föll de ner som rullade. Så det går ju att göra lokalt. Jag har aldrig hört någonting om att geoengineering i någon större skala, och det vet jag inte om det ska kallas för geoengineering, men ja, det heter det. Om man googlar på geoengineering så heter ju företagen till och med att då står Kalles geoengineering. Kanske inte just Kalles, va? Men någon annan. Dave's geoengineering. Så det är stora företag där borta. Och det ligger ju filmer på hur de bedriver det. Man kan till och med köpa molnskapare, såna här stora maskiner, ser ut som stora sköldtröskor ungefär, som sprutar ut moln som sen stiger. Alltså det är helt magiskt vad de håller på och sådär. Och en del grejer tycker jag är skitbra att de gör, för att utveckling är bra. Men ibland känns det som att när utveckling är inveckling, det är då man blir lite rädd, va? Och det här med att man skulle då, du vet, med HARP. Det är farliga grejer vi håller på med. HARP, nu googlar jag mig på HARP. Och det är alltså ett system som används för att titta på norrsken. Okay. Det har funnits ett system i Norge faktiskt, som då kanske har, kanske skulle falla under samma tecken. Men det är alltså en radarsignal som skickas upp ifrån Norge som studsar på partiklar ute i rymden. Och sen så tittar man på hur de rör sig för att kunna titta på då hur just norrsken bildas och sånt. Ja, ja. Om att det skulle på något sätt påverka väder, det har jag svårt att se. Men som sagt, jag är ingen expert på det där. Ja. Men det finns ju inget sånt system som är dedikerat för väderskapning. Det där har att göra med forskning på norrsken. Om man tittar på det. Det är någonting High Energy Auroral Research Program. Det är HARP. Vilket jag faktiskt inte visste. Men det finns ett sånt system som har en sändare. Den är stor som en fotbollsplan uppe i Norge. Ja, har använts under 30-40 år. Och jag kan säga, beroende på vilket väder som skapar, det är inte precis så att det, man märker att det är någon större skillnad på vädret. Moln och regn, det ser väl ganska likt ut under de 35 år jag har bott här uppe i Kiruna. Så jag kan inte påstå att jag märker att det där systemet har fungerat speciellt bra, om det var till för att ändra väder i varje fall. Så att jag skulle väl klassa det som väldigt mycket konspirationsteori, om jag ska vara här. Det finns ju konspirationsteorier också, fast jag brukar döpa om det istället till att det finns ju konspirationer, för så länge det finns företag, brukar jag säga. Jag driver ju också ett företag, va? Och jag stänger ju också dörren till mina konkurrenter. Men det här är inte ett företag. Det här är ju en forskningsorganisation som gör det. Jo, men jag menar, en organisation eller ett företag, det funkar likadant. På ett sätt funkar det att man låter ju inte allting komma ut till allmänheten. Det gäller krig och allting. Vi vet ju inte ett skit, till exempel, vad som ligger bakom kriget där borta i öst. Vi vet ju inte det, för det förhandlas ju... Ja, det är för att Ryssland har anfallit. Jo, men alltså, det finns ju massor med olika teorier också på båda hållen. Jag försöker hålla mig liksom någonstans så... Jag skulle veta sanningen. Och jag vet inte om vi vet sanningen allihopa, för att det finns ju massor med saker som talar för att han vet vad han gör. Det finns andra saker som talar för att han bara är där och slår ihjäl folk. Så att... Men just när man stänger av ryska kanaler så vi inte får lyssna på dem, det tycker jag är synd. För jag skulle gärna vilja lyssna på
jag ska första frågan, vad fan håller du på med, skulle jag säga till Putin, och sen få reda på vad han säger där. Men man stänger ju av honom i Europa, och det skrämmer mig jättemycket, att man stänger av ena parten. Det är som att ta in en våldtäktsman i rättssalen och så vill han säga varför och vad som har hänt, och säger man, vi lyssnar inte på dig, vi hänger i bara runt hörnet nu. Det är viktigt att man lyssnar på båda sidorna, tycker jag. Det tycker jag i alla fall. Och du som håller på med kommunikation. Ja, man har väl försökt, men det finns ju vissa som inte vill prata heller. Så då är det väl också lite så. Ja, de vill ju komma ut med det här RT. De vill ju det, men de har stängt av RT i hela Europa. Man får inte lyssna på vad RT säger. Och då sitter ändå RT i New York, vad jag vet. Alltså, de sänder från New York RT. De gjorde det förut i alla fall, men det är avstängt. Så det får man inte lyssna på. Och det tycker jag är synd. Och vi säger så här, konspirationer har alltid funnits, kommer alltid att finnas. Jag menar, ta alla gamla kungar och så som mördar sina brorsor och så här. De sa ju inte till brorsan först, nu kommer jag imorgon och så håller hemma, för nu ska jag åka hem och slå ihjäl det. Utan då bjöd man in folk, det var någon bal i Stockholm också, de bjöd in alla på, är det Gamla stan va? Och så högg de huvudet av allihopa. Och det var ju en konspiration, garanterat. Och, det var Stockholms blodbad i och för sig, men det var ju danskarna som tog bort den svenska adeln. Men det är ju lite grann annorlunda än en konspiration, ska jag säga. Ja, men det är det ju. Hur, jag måste springa, nu har jag ett möte som börjar om 15 sekunder. Så. Gör det, spring fort. Och tack jättemycket, Öre. Jättemycket. Samtalet. Jag är skitglad för det. Tack så bra. Det var det. Ja, tack. Fan, hej. Ja, men det var roligt att prata med honom. Det var en trevlig kille. Mattias. Ja, konspirationsteorier eller konspirationer, ja. Ja, för att förlänga just den grejen med Stockholms blodbad, kan man väl säga att det var väl en konspiration, oavsett om det var danskar som gjorde det eller inte. För inte visste de som kom dit att de skulle bli halshuggna allihopa. Så det är klart att det är en konspiration. Och det fanns ju någon som hade en teori om det, som inte skickade dit sina barn, tror jag det var. Det är någon kung där och en slag. Jag kommer inte ihåg exakt. Jag var inte med då, så fan vet jag. Nej, men så nej då, då fanns det någon som hade teorier att man skulle nog inte åka dit. För det här var nog en konspiration. Så det är en av alla konspirationer som finns. Och då kan man ju ha teorier om den. Även just nu kan man ha teorier om varför det skedde och vilka som egentligen bestämde och vem som tyckte att det skulle vara så. Så jag tycker nog inte att det finns konspirationsteorier. Utan det finns konspirationer och så finns det teorier runt om. Och det är samma sak som egentligen säga alla kritiker ska bort. För kritiker är ju någon som har en grej i tanken. Som till exempel Apollo, va? Man kan vara kritisk. Och det tycker man ska vara. För de kanske var där. Och då är allting bra. Om de var där, då är allting bra. Men om de inte var där, då är det inte bra. Och då måste man kunna vara kritisk mot det. Och se kritiskt på alla grejer som Van Allen-bältet, som man inte har kommit igenom förut, men helt plötsligt kunde man göra det just då 1965, 6, 7, 8 någonting, 9. Och då måste man kunna vara kritisk mot det utan att det kallas för att man är konspirationsteoretiker. Och om man läser på lite grann var det ordet kommer ifrån, så var det just det att de som var kritiker, de fick ett nytt epitet, konspirationsteoretiker. För då kunde man säga det, är du konspirationsteoretiker? Det som man kallar alla journalister för ordbajsare. För det är de ju. De bajsar ut en jävla massa ord. Och det kan man inte göra om man inte vill ta ner journalisternas jobb. Precis som kritikernas jobb. Kritikerna är de som kritiserar eller hittar, vad ska man säga, försöker hitta de små sakerna som inte stämmer med verkligheten riktigt. Och så letar man efter dem då till slut. Och så antingen förlorar de och förlorar livet oftast då faktiskt. För de kallas ju visselblåsare, en del av dem. Eller så vinner de och så fängslas några. Faktiskt, för de har gjort en konspiration mot folk. Och det är märkligt att man fortfarande använder det ordet konspirationsteoretiker. För det var ju faktiskt CIA som tog fram det ordet för att man skulle smutskasta de som var kritiker. Så man inte skulle lyssna på dem. Så om jag har en teori då, till exempel att Coca-Cola är en konspiration mot oss människor. Ja, det kan man se på olika sätt, va? Ett sätt är att se det så här. Coca-Cola. Är det nyttigt? Nej. Är det farligt? Ja. Är det indirekt farligt?
Nej. Är det direkt farligt? Ja, det är det. Det finns ingenting nyttigt i Coca-Cola för oss. Förutom vattnet från början kanske som finns i kolan också. Men sen har man tillsatt massor med kemikalier och fosfor och syra. Och från början var det kokain med också. För man skulle tycka att det var jäkla kul att dricka kola. För det tyckte man ju. Testa och lägg lite kokain i kolan så vill du definitivt ha en ny kola om en stund. Det heter ju också kola. Koka. Kola. Det heter ju till och med vad det är. Men trots det så är det ju ingen konspiration, eller hur? Nej, vad är konspirationen i det? Jo, när man sitter på Coca-Colas styrelsemöte ihop med marknadsförarna, då är det stängda dörrar. För när de kom på att Coca-Cola håller på att bli liksom, folk börjar tycka att det här är kanske inte bra, då måste vi göra green cola. Det kom ut för ett par år sedan, kommer jag ihåg. Då kom det en grön eco-cola. Och det var stevia istället för socker eller aspartam som man har i den andra. Aspartam är ju ett jävla gift. Det är ju samma som råttgift har jag läst. Det kanske inte är så, men det står så i alla fall på nätet. På väldigt trovärdiga sidor. Så när ni dricker Coca-Cola Zero då, så har ni lite råttgift också. Fast det heter ju inte så, det heter ju aspartam. Och ska ersätta sockret. Och sockret är farligt, säger man. Ja, och så dricker man ett annat gift. Så man ersätter alltså en dålig grej med en dålig grej. Två dåliga grejer blir visst en bra grej. Det vill säga Cola Zero. Men alla de här övertalningsprocedurerna man har. Hur ska vi få svenska folket eller världens folk då att dricka just cola? Det är klart en konspiration. Annars hade man haft öppna dörrar och förklarat vad som är i det här Coca-Colan. Skadeverkningar, vad fosforsyra är för någonting bland annat. Det är bara en av sakerna. Och ja, citronsyra som är svartmögel. Det är farligt när människor i en väldigt hög position inte har helikoptersyn. Det är väldigt farligt. Och det är där vi är idag. Jag heter Ulf Bejerstrand och jag är färdig. Det har gått exakt en minut på minuten. En minut sa jag det. Det har gått en timme på minuten. Så det menar jag. Det står 1.00 där uppe och 39 sekunder. Så måste jag avsluta innan det blir 1.01. Eller vad det blir. Det ska fortfarande vara 1.00 när jag slutar. Över till studion. Eller tack för idag. Ja, förlåt. Jag återkom visst innan jag la på. Jag vill bara säga en avslutande grej. Ni som tittar på de här sändningarna jag gör. Jag ser ju att de flesta förstår varför jag gör dem. Jag gör dem inte alls för att ta ner någon människa eller förlöjliga honom eller på något annat sätt. Jag är inte världens mest pålästa person och jag är inte den klokaste i världen. Även jag dricker Coca-Cola nämligen. Vill bara poängtera det. Men vi måste fortsätta att ifrågasätta precis allting. I den texten som jag lägger med i den här sändningen. För här är ju förinspelat då. Klockan är ju då, vad är den egentligen? Den är väl, ja den är någonting, 12 kanske. Så lägger jag med en text där. Som visar lite grann hur jag tänker. Och framförallt så finns telefonnummer med. Så ni får jättegärna ringa till olika ställen. Och fråga frågor. Det är det bästa vi kan göra. Fråga frågor. Och en del grejer som är så kallat för konspirationsteorier. Alltså en del av de här grejerna är säkert bara teorier. Jag tror inte allting är fake. Jag tror inte allting är lös mustasch. Utan visst finns det saker som har hänt som är otroliga. Det finns verkligen det. Vi människor har gjort massor med saker som man inte kan tro är möjligt. Men det var möjligt. Så jag vill inte med den här sändningen på något sätt säga att nej, vi var inte på månen. Jag vill säga det att jag har väldigt mycket funderingar på hur fasen gjorde de. För det talar emot allt sunt förnuft som finns. Speciellt för en kille som var liten och hade en Amazon. För honom så är det här ofattbart. Och det här med harp, ja vad är det?
Jag tror att han kommer att läsa på nu, Mattias. Och även första Mattias. Mattias 1 och Mattias 2. Kanske ringer varandra till och med. Och läser på om HARP. Och läser på om geoengineering. Och googlar på geoengineering och ser hur stort det är. Det här är ju stora, gigantiska företag i staterna som håller på med det här. Och det är inte bara i Amerika. Kineserna använder det också vid OS. De har ju gått ut med det också. Det är inga problem. Vi flyttade vädret. Och okej, det kanske bara var lokalt. Men som jag har lärt mig i tillvaron, det som man kan göra lokalt kan man sedan göra även globalt. Ta hand om er. Jag tror att jag inte återgår till studion nu för att jag vet inte. Jag tror jag sitter nämligen hemma hos Annelies syrra och hennes gubbe och käkar middag samtidigt som det här går ikväll. Men jag har sagt det måndag, onsdag, fredag. Framöver, tills nytt beslut kommer, så ska mina sändningar ligga där. Jag kommer att spela in dem på dagen. Så att det blir under coolare förutsättningar. Så det här är förinspelat. Jag älskar att ni följer de här grejerna som jag gör. Och jag hoppas att ni tycker att jag gör någon slags nytta. Jag känner det i alla fall. Rösta på knapptryckarna. Nästa val.